Ja, Conny. Vilken innebandymatch du bjöd på här och grabbarna. Ja, det var en fantastisk match. Det var ett duktigt Fagerhult. Vi verkligen kämpade, fick föra, men vi ligger i förarsätet nästan hela matchen och de går om beslutet. Men de gör det. Det var ett gratulerat till Fagerhult med värdiga seriesegrar. Så att, men vi har en fantastisk insats idag och alla spelare sliter för varenda millimeter på den här banan. Så jag är oerhört stolt över dem. Och nu slutar du som innebandytränare. Ja, det är dags. Så att, vi är 19 år, 17 år i Östorp, så det är jag stolt över. Och, jag är oerhört glad och stolt över det här utvecklandet efter signalen här med både publiken och hedersmedlem och så vidare. Så att tårarna rann ordentligt i alla fall. Ja, publiken här applåderade verkligen och ja. Det var många som hade tårar i ögonen. Och ja, du med? Absolut. Det är jobbigt, så är det bara. Men samtidigt så tittar man framåt så hoppas vi hjälper till i föreningen ändå här, så att vi tar några stora steg i år och har gjort det bästa säsongen någonsin i Allsvenskan, så att det ser bra ut för framtiden först. Men du släpper inte åka IB stall? Nej, det kommer jag aldrig göra. Utan det finns i hjärtat och du kommer jobba för klubben? Absolut, kommer jag aldrig. Du, Conny, det har varit en ära för dig att känna dig. Detsamma. Tack idag för detta året. Tack.